Ja, ett bekant ljud folk rester på en när man går loss med släggan på bilen. Ska höra lite hur det går. Har du till någon minut mot latining? Ja. Vad heter du? Kristoffer Andersson. Ja. Ja, du får jobba lite med bilen. Kan du berätta? Släggan är ett viktigt redskap för en folkhälsare. Ja. Ja, men det är det alltid. Man får ju bulet här och där. Vad är det nu som... Nej, nu är det bara lite finjustering. Jag gick vidare till söndagen, så då är det bara lite riktning. Sen får det vara bra. Men du fick några smällar då i heatet antar jag? Eller sista heatet nu, eller? Ja, jag tror upp lite grann med fronten och då blir den lite intryckt. Så... Ja, men det ska nog gå bra. Men det är lika mycket depån som på banan när man är folkhälsförare? Så... Ja, det är mera i depån. Ja. Om man skulle räkna tiden här och sen hur mycket man kör, det är ingenting. Ja. Det är mest skruva, lite köra. Men det är roligt. Det är depån som det är mycket roligt med. Mm. Gemenskap och allting. Vad är viktigaste kunskapen då? För vad är det som går sönder mest? Det är inte bara att knacka plåt för? Eller? Nej, alltså, det gäller ju bara att ha bilar som håller tycker jag mest. Det är många som går sönder och sådär. Det går inte liksom. Ja. En driftsäker bil, det är ju jäkligt viktigt. Ja, ja. Ja, 2 7:or i seniorklassen här då har du. Ja. Vad kan du berätta om dina 2 hit? Första hit kom jag väl ut... 3 tror jag, sen är det ju bra med alternativ och det där, så man kan ju ta det i rätt tid då. Sen hade man ju jättemycket tur också, de krokar ihop här och där och gäller att hålla sig undan från startsmällar. Och ja, det är inte bara skicklighet utan rätt mycket tur i den här sporten. Det är jättemycket också, tur. Ja, vad är det för förhoppningar på söndag då? Ja, jag vet inte. Är bilen helt i sin ordning eller? Ja, det är väl bara fronten som var lite grann, men annars är det inget problem. Så den knallar och går, men den går ju inte så superbra direkt. Hoppas på lite regn så man får lite mera, som inte behöver ha så mycket effekt. Vilken klubb kör du för? Kolsva MS. Ja, har du varit här många gånger på folkhälsofestivalen? Jag tror det här är nog säkert för det 5:e året jag kör, tror jag. Är du på Vimmerby, åker du runt på olika festivaler och så här, eller är du bara hit och åker? Ja, festivaler då är det bara här. Vimmerby, ja. Då åker jag och tittar mest. Ja. Annars kör jag ju mest hemma runt Västmanland där jag bor. Vad är speciellt med den här tävlingen då? Jag tycker det är roligast. Ja. Motala är ju alltid Motala, så. Vad är speciellt här då? Det är ju... alltså, här är, alltså, det är publikmässigt och allting liksom. Och heja klack. Ja. Har ni Kolsva? Ja, du har lite supportare med dig. Ja, jag har ju. Vi har en klack där uppe. Ja, ni har klacken där uppe. Ja. Men det märker man inte av. Man märker av det när man står på startplattan kanske. Men inte nej, när man brukar kör, sitta eller? Och vinka lite grann. Men... när du kör också? Ja, står man på plattan så kan man ju göra. Är det fler från Kolsva som har gått vidare då? Jag tror en till i alla fall från oss som kör i mitt team här då. Sen vet jag inte, jag har inte riktigt koll på de andra. Det finns några till tror jag. Ja, men du ska få jobba vidare med släggan. Men lycka till på söndag. Ha det bra. Tack så mycket. Tack. Tack. Lämna ifrån släggornas.